Här är mina Converse. Här är mina Crocs. Jag kommer just... Jo, så här är det. Det här är dressyr på det brutala sättet. Oj. Det vill säga, det är inte alls dressyr, det är ett turnerspel. Och det går till så att varje lag utser 3 stycken par. Där en i varje par är häst och en är riddare, motsvarande. Tanken med det här då, det är att riddaren rider på sin häst och är beväpnad med en kudde. Den kan ligga där och där. Livsfarligt, härligt! Sen så rider man mot varandra från varsin kung. På den man möter så ska man försöka slå kudden. Ser ut den andres hand. Man får inte... Man får inte ta tag i kudden. Man får heller inte göra någon kroppskontakt. Det vill säga, du får liksom inte tackla den andra hästen. Tyvärr, jag vinner det, men de sa nej. Jag vill också ha riktiga svärd. Så är det. Politik som de säger. Den som vinner. Politik som de säger. Den som vinner, det är den som då slår kubben ur handen på sin fiende. Om man efter 3 vänder inte lyckats slå kudden ur handen på sådana, då så byter man par. Och om ni inte efter 3 runder har lyckats, alltså efter 3 par har lyckats, då övergår det till en sångtävling mellan de 2 lagen. Frågor? Nej, vi ska sikta på kudden. Den som inte... Glöm inte att jag är då dödsgud, Ares är krigsgud och våldsgud. Så vi kan det här. Så vi vet om man inte siktar på kudden. Då blir det så jävla mycket smiska. Så är det. 3 frågor. Sitter man på den som är häst? Ja, precis. Det blir såhär piggyback ride style. Om, ja, just den saken. Om det andra ekipaget, häst eller ryttarna eller båda, i marken. Nej, eller spärs, vad det kan vara. Då blir det speedpoäng. Märk dock väl att speedpoäng är inte samma sak som riktiga poäng. Nej, poäng får ni. Om du slår ner en riddare, eller en riddares kudde, får du en poäng. Sen är det de som har flest poäng som vinner hela grejen. Så är det. Så varje lag, stopp!